Hallå, hallå. Jag heter Kristoffer. Och jag är Jankol ambassadör. Idag så tänkte jag ta och snacka lite om det här med personlighetssyndrom. De flesta kanske inte riktigt har koll på vad det innebär med just personlighetssyndrom. Det vanligaste, det är väl kanske det som folk känner till som borderline, men som man sen har döpt om och nu heter det emotionell instabil personlighetssyndrom. APES är också vanligt kallat, vilket folk som har APES inte brukar uppskatta för att det låter för mycket som apor. Men ja. Sidospår. Mina egna erfarenheter av just det här med personlighetssyndrom, det är ju egentligen en diagnos jag har fått men som inte längre existerar. Det är inte så att jag blev friskförklarad från diagnosen, utan att den helt enkelt bara togs bort när de här tjusiga diagnoshandböckerna uppdaterades för en del år sedan. Jag fick en diagnos som heter något så tjusigt som depressiv personlighetsstörning. Innebär helt enkelt att jag har en naturlig läggning för att ha en negativ syn på omvärlden. Det låter ju jävligt positivt, eller hur? Tyvärr måste jag väl kanske erkänna att den stämmer ganska så väl. Jag har väl alltid varit misantropisk, negativ till mänskligheten, till det mesta. Någonstans inom mig så finns ju såklart fortfarande de här tendenserna kvar. När jag har mina sämre perioder, när jag inte mår sådär jättebra, så kommer väl misantropin i vissa fall kanske till och med någon låggradig nihilism. Allting sånt kommer fram. I det stora hela så får jag väl ändå säga att jag inte är lika negativ längre. Och det är ju jävligt skönt. Annars så hade jag väl antagligen inte satt mig så här för att spela in en video i blåsten. Och ja, solsken och grönska. Istället hade jag väl varit jävligt irriterad och tänkt satan, sol, gå och dö. Men nu sitter jag här. Jo, APES, borderline. Ja. Och det som jag har stött på genom åren, det är hur fruktansvärt stigmatiserade de personer som har den här diagnosen blir. Det är precis som att man rent generellt, både inom psykiatrin och inom somatiken, ser ner på de här människorna. Bara för att man, ja, alltså, det innebär väl kanske i korta drag att man kan ha svårt att reglera sina känslor, eller att man kan få svårt att känna igen sina egna känslor. Att, ja, det här med känslor kan helt enkelt vara svårt. Och både liksom privat och professionellt, eller vad fan man nu ska säga, så märker jag ju av den här nedvärderande synen på AIDS-patienter, som de ju så käckt kallas. Ibland så är det bara att de är P-störda. Nu för tiden heter det inte personlighetsstörningar, nu heter det ju syndrom, just för att bara namnet störning var stigmatiserande. Men det lever liksom kvar hos en hel del personal och hos gemene man. Och bara för att man då kanske har svårt just att reglera sina känslor, så kan det lätt bli känsloöversvall, helt enkelt. Det är ju relativt vanligt att de här personerna självskadar i kanske ett sätt att få utlopp för sin frustration när känslorna bara är kaos. Och då märker jag, som sagt, hur vanligt det är att man inte tar de här människorna seriöst. De blir helt enkelt bara kategoriserade som uppmärksamhetssökande. Att allting handlar om att de vill bara ha uppmärksamhet. Den här självskadan, den är bara för att
De vill ha uppmärksamhet. Det här såret eller det här brännmärket eller det här ropet på hjälp genom att säga att man inte vill leva längre eller att man tänker ta livet av sig eller att man vill skada sig på ett eller annat vis, tas inte seriöst med resonemanget att ja, men de vill bara ha uppmärksamhet. Och det om något är ju extraordinärt stigmatiserande. Nu slänger jag mig med det här uttrycket stigma väldigt mycket, men det är ju någonting som jag känner går hand i hand med personlighetssyndrom. Sen kan man få, ja, det finns massvis, alltså det kluster A, kluster B, kluster C och sånt här som läkare så tjusigt slänger sig med för att kategorisera människor. Jag tänkte inte gå in så där på detalj vad fan allting innebär, dels för att jag inte är någon expert och sen så dels för att det är ju jävligt onödigt för vem fan bryr sig om det egentligen. För när jag var på kameravinkeln ändras lite hela tiden så är det för att det blåser så in i helvete så att allting flyttar på sig. Men det här nonchalerandet av kanske då framförallt en läkare som man kommer till psykiatrin och man söker hjälp för att man inte mår bra. Att då bli nonchalerad och kanske rent ut sagt få höra som svar att vi kan inte hjälpa dig. Det här är bara din diagnos. Vi tar inte dig seriöst. Eller vad fan det nu än är. Det leder ju ibland dessvärre till att antingen att man i ren frustration skadar sig själv för att man blir så jävla förbannad. Och sen så ibland då att man försöker bevisa hur dåligt man egentligen mår. Att man menade allvar. Och då är det jävligt lätt att folk faktiskt suiciderar. Bara av en sån egentligen simpel grej som dåligt bemötande från psykiatrin. Jag vet många exempel på folk som söker hjälp på sin vårdcentral eller på akuten för att man har ont i magen eller man har extrem huvudvärk eller vad fan det nu än är. Man är yr och får som svar, ja, men det är nog din ångest eller tror du inte det är din borderline eller alltså sådana här idiotiska svar istället för att ens göra en undersökning. Så tar man inte människor med ångest eller personlighetssyndrom seriöst. Jag har ju själv varit med om att jag blir väldigt nonchalerad av somatiken när det har varit någonting med förklaringen. Men det är bara din ångest, det är bara din ångest. Och det gör en så fruktansvärt jävla förbannad. För alltså jag känner min ångest. Jag och min ångest, vi har varit polare i liksom över 30 år. Jag kan säga vad som är ångest, ont i kroppen och vad som inte är det. Sen kan det säkerligen förändras och utvecklas och sådär. Men om min ångest rent generellt ger mig huvudvärk och jag plötsligt har något annat akut symptom, då tänker jag, ja, men då är det inte min ångest. Och då vill jag kanske gärna att en läkare eller en sjuksköterska, det kan räcka med det. Att någon bara pratar med mig. Känner och glömmer. Vad fan det nu är när jag har ont. Ta ett blodprov. Alltså sådär. Men istället så får man höra, nej, jag tror det är din ångest. Så det råder något rent generellt stigma. Kommer det där tjusiga ordet igen, stigma. Och en rent generellt nedvärderande syn. Inte bara på personlighetssyndrom utan på folk med psykisk ohälsa överlag. Och nu var det ju just personlighetssyndrom jag tänkte snacka om denna gången, så det är därför jag har koncentrerat mig lite på det.
Tyvärr har jag inga exempel på hur i helvete vi ska göra för att motverka det här. Ja, inte mer än att vi pratar om det och försöker få folk till att fatta att det är stigmatiserande. Ju mer vi pratar om det, ju mer vi liksom upplyser människor, desto mer förståelse kommer folk ha. Så kan man ju tycka att då sjukvårdspersonal skulle ha den förståelsen i alla fall, men den är definitivt inte naturlig. Empati existerar inte naturligt hos många läkare. Men jag vill i alla fall inte höra om fler vänner och bekanta som hamnar på akuten eller på intensiven för att de har självskadat i frustration, sorg, besvikelse, alltihopa samtidigt kanske, för att de har blivit så jävla dåligt bemötta enbart på grund av sin diagnos. Det här var väl kanske inte världens mest upplyftande video. Jag vet inte vem som ens har orkat sitta här och lyssna igenom hela skiten. Kanske är det så att alla som tittar här är de som redan är insatta i den här biten. Jag kan inte påstå att jag tror att jag utför några mirakel bara genom att sätta mig här och snacka skit. Eller att snacka skit, prata om det här. Men jag hoppas ändå någonstans att det kan nå någon. Att någon kan få lite förståelse. Att någon åtminstone kan våga lyssna på den människa som mår dåligt och som beklagar sig, istället för att rycka på axlarna och himla med ögonen, vad fan det nu än är, och tänka nej, det där är bara din diagnos, vi tar inte det seriöst. Det faktum att jag faktiskt hoppas det är väl kanske bevis på hur långt jag har kommit, att jag inte är så jävla negativ längre som min depressiva personlighetsstörning säger. Sen ska jag inte påstå att all personal inom psykiatrin eller inom vården är så här, för så är det verkligen inte. Jag jobbar ju själv inom psykiatrin och jag har flera kollegor som är helt fantastiska. Och som, eller jag har många kollegor inte, som är helt fantastiska. Men som tar den här patientkategorin seriöst. Men jag har ju genom jobbet och då personligt tyvärr varit med om det raka motsatser. Så vi har en bit kvar. Vi har en bit kvar att kämpa. Vi har en bit kvar att försöka få till en förändring. Och jag är övertygad om att vi kommer dit ändå. Det kommer bara ta tid. Det är väl det som är det mest frustrerande i det hela kanske. Allting tar tid när det gäller psykisk ohälsa, när det gäller förändring, när det gäller attitydförändring. Så, ja. Det är kanske vi människor som är sega, som är rädda för förändring. Nej, nu kom det här negativa in igen. Nu kom min depressiva personlighetsstörning tillbaka. Nu ska vi vara positiva. Nu ska vi se till att det blir förändring. Tack. Tack för att du har orkat. Lyssna.